Herr talman, fru kommissionär. På min väggkalender står det år 2021. Men ändå, när det gäller rättigheterna för medborgare med funktionsvariationer, så känns på vissa håll i unionen mer som 1950-talet. Coronapandemin har slagit hårt mot våra samhällen. Men den har slagit ännu hårdare mot en viss grupp i vår union, nämligen människor med funktionsvariationer. Och nu när vi går mot allt större rörelsefrihet och lyfta restriktioner, fortsätter just denna grupp av medborgare att diskrimineras. Problemet är inte längre att vi har dålig situation. Problemet är att på flera håll i unionen så finns det länder som försämrar situationen för människor med funktionsvariationer. Till exempel tillgången till hälso- och sjukvård. Till exempel förhindrandet av spridningen av coronaviruset bland denna grupp av våra medborgare. Länder som Bulgarien och Rumänien, fru kommissionär, bör skärpa sig och fullt ut följa konventionen om rättigheter för personer med funktionsnedsättning. Det skulle ge våra medborgare en möjlighet att rapportera eventuella kränkningar av sina rättigheter i sina hemländer. Det är dags att kräva handling på riktigt, en gång för alla. Att all form av diskriminering upphör, att allas rätt att delta och kandidera i demokratiska val ska garanteras. Att fullt ut ge alla medborgare möjligheten att utöva den fria rörligheten inom unionen. Endast då får vi en union utan restriktioner och fri rörlighet för alla våra medborgare. Tack för ordet.